Alvin Lee Meldau med The Wait Is Gone. Wow. Otroligt fint. Tack så mycket Alvin. Kom Astrid. Alex, vad säger du? Jag kan sätta en liten rubrik då. Coolhetschock. Typ. Alltså att jag älskar dig Astrid, det vet du. Det vet alla. Sen att du blir mer och mer intressant och det kommer upp en ny sida så här långt in i. Det är så lyxigt. Coolhet, framförallt coolhetsfaktorn. Mätaren slog i taket. Jag bara hypnotiserad. Vad säger vi om det här då? Ja, men, vi har ju också märkt att visa upp en ny sida kan både vara en väldigt stor fördel. Men ibland kan det vara att leva lite farligt i den här tävlingen. Alltså, jag måste säga att jag älskar att du gör din grej med det här. Och verkligen lever ut och har kul på scen med Albin. Ni har en väldigt härlig liksom, interaktion. Men jag tycker också att det här är inte en låt som framhäver din röst. Så som jag har liksom blivit bortskämd med de tidigare. Alltså det kan må hända att det finns någonting i det, men jag skulle vilja säga så här att jag tycker att eran kemi och för att använda Anders uttryck hur rösterna gifter sig var fantastiskt fint. Och det var nästan som att se en liten love story. Ja. Och även faktiskt om inte det här exakt den musiken jag skulle skriva till dig om jag skulle skriva till dig, jag ser en annan. Så håller jag med föregående talare, tror man har fyllt hela kvoten här med att liksom det viktigaste när man gör en duett, det är att samspelet fungerar. Och det funkar absolut jättebra. Tack så mycket.